Och nu tänkte jag presentera den här rapporten som Olle Findahl har skrivit, som han heter Svenskan och internet 2013. Och den är genomförd i år. Vi frågade 3000 svenskar här mellan februari och april om deras internetanvändning. Jag börjar här med hur många det är som har tillgång till datorer och till internet och bredband. Och det är 90% av hela Sveriges befolkning när man frågar dem då som har en dator. Och så har det varit de senaste 5 åren. Sen är det ungefär 89% av hela befolkningen som säger att de har tillgång till internet. Och att de har tillgång, det betyder att de har utrustning hemma så att de kan använda internet. Det betyder inte nödvändigtvis att de använder det, men de har i alla fall tillgången till det hemma. Och sen är det 86% som i den här undersökningen då svarar att de har bredband hemma, tillgång till bredband. Och det betyder också då att de har bredband hemma, att de kan använda det i alla fall. Sen vet vi från andra undersökningar att bredband når ut till långt över 95% av befolkningen. Men det här är alltså 86% som svarar att de har det hemma så att de har det aktivt. Sen när det kommer till den dagliga användningen av internet så är det 70, om man tar till hela befolkningen så är det då 74% som dagligen använder internet. Och i den här undersökningen så har vi, för de som är upp till 11 år, så har vi frågat föräldrarna om deras barns användning. Så det är föräldrarnas uppgifter om att till exempel det är 72% av 9-11-åringarna som använder internet varje dag. I åldern 12-15 så har vi frågat barnen själva, men vi har föräldrarnas tillåtelse. Och tittar man på de som är mellan 12 och uppåt 44 år så är det över 90% som använder internet dagligen. Men sen när man börjar komma uppåt till de här nyblivna pensionärerna så är det ungefär hälften som använder internet dagligen. Och kommer man till de som har varit pensionärer i 10 års tid kanske, alltså de som är över 76 år, så är det ungefär en fjärdedel som använder internet dagligen. Och staplarna här visar utvecklingen från 2009 och 2011 och 2013. Och då ser man att för varje år så är det en liten andel större som använder det dagligen. Sen kan man också jämföra hur många det är som använder det någon gång jämfört med dagligen. Och då kan man se att i åldrarna här, ungdomarna mellan 12 till 25 och upp mot 40 års ålder så är det så att nästan alla använder internet. Det är 100 eller 99% eller något sådant. Och när det går neråt i åldrarna så har vi sett att debutåldern för när man börjar använda internet eller hälften av en årsmodell använder internet, den är strax över 2 år, 2,3 år eller något sånt. Men då får jag påminna igen om att det vi frågar föräldrarna om det är barnen som använder det. Här då, när det kommer till användningen, så i genomsnitt bland hela befolkningen som är över 12 år så är det 87% som använder internet någon gång och det är 74% som använder det dagligen. I andra undersökningar så är det vanligt att man bara frågar dem mellan 16 och 75 år. Alltså man utesluter barnen och man utesluter de äldre pensionärerna. Och då brukar man oftast få en högre siffra. Så den här siffran jag presenterar är något lägre än vad den brukar vara på andra, i andra jämförelser. Och hur mycket tid använder man då åt internet? Då har vi då frågat hur mycket tid de använder till internet hemma, det är de blåa staplarna. Och hur mycket tid man använder till internet när man befinner sig på arbetet eller i skolan. Och sen har vi också frågat hur mycket man ägnar sig åt internet när man befinner sig på någon annan plats, alltså inte hemma och inte på arbetet eller skolan. Och då kan man se att de som arbetar använder ungefär internet 24 timmar i veckan. Och av det kan vi också se här att det röda är 11,5 timme som man använder det på arbetet. Och jag vet inte, men de flesta arbetar väl ungefär 40 timmars vecka. Så det här betyder ju att lite drygt en fjärdedel av arbetstiden använder man internet i genomsnitt. Studenterna då använder internet nästan 27 timmar i veckan. Medan pensionärerna använder det ungefär 10 timmar i veckan.
Och sen, vad är det vi använder för någonting när vi kopplar upp oss mot internet? Till vänster så ser vi år 2010. Då var det vanligast att man använde en stationär dator när man kopplade upp sig mot internet. Det var 62% som gjorde det då. Och det har legat på samma nivå. Alltså den stationära datorn ser ut som om den står kvar där hemma. Det är runt 60% som använder den för att koppla upp sig mot internet. Och så har det som sagt varit i 3 års tid. Sen är det lite förvånande här nere då att man kan koppla upp sig med en TV eller spelkonsol. Och 2010 så var det ungefär 5-7% som använde det för att koppla upp sig mot internet. Men det har nu tredubblats. Så att det var uppåt nästan 20% som kopplade upp sig mot internet med en TV eller spelkonsol. Och först var jag lite förvånad och tänkte att är det någon som överhuvudtaget gör det? Men förmodligen är det väl så att mycket av online-spelen spelar man på sin Wii eller de här Xbox-utrustningarna, att man kopplar upp sig den vägen också och spelar med andra. Bärbar dator är också väldigt vanligt att ha när man kopplar upp sig. Det var 57% år 2010 och har nu stigit till 82%, alltså från 2 av 5 till 3 av 5. Och en bärbar dator är det vanligaste sättet att koppla upp sig till internet. Och det har ju varit då de senaste åren. Sen har vi då det som kommer här, och det är ju att man använder mobilutrustning för att koppla upp sig till internet. Och då får jag väl poängtera att det vi har frågat efter det är om man använder handhållen mobilutrustning för att koppla upp sig till internet. Och det kan vara både via 3G och 4G-nätet, men det kan ju också vara den här uppkopplingen man kan ha via wifi. Så det behöver inte alltid vara att det är uppkoppling via mobilnäten. Och det har ökat. 2010, det var väl då man började introducera smartphones. Då var det ungefär 16% som kopplade upp sig till internet via mobilutrustning. Och nu är det ungefär 68% då, att det är 2/3 som använder sin mobil för att koppla upp sig mot internet. Sen finns det ju också de som inte använder internet eller de som på något vis står utanför internet. Och det har ju väl det som det har handlat om här idag till stor del i den här salen på DigiDel. Så ni som har varit här har väl hört de här siffrorna förut. Men utav de som inte använder internet, så de allra flesta, de är ju drygt 1 miljon. De allra flesta är ju lite äldre pensionärer, alltså över 75 år. Men också en del i gruppen mellan 65 och 75 år. Finns många som inte använder internet. Så tillsammans blir ju det, det är ju då 20-30-talisterna får man väl säga, som inte använder. Och om man frågar dem varför de inte använder internet, så är det allra vanligaste svaret att de säger att de inte är intresserade av att använda det. Och sen att de säger att det är krångligt. Så de som inte är intresserade eller tycker att det är för krångligt för att vilja börja använda, de är ju, utgör ju 95% utav de här som inte använder. Sen kommer det till de som använder internet desto mer då. Det gäller den dagliga användningen i mobilen. År 2010, när de smarta mobiltelefonerna började komma, då var det väl, i alla fall i vår undersökning som genomfördes i början på året, då var det väl ungefär 3% som använde internet i sin mobiltelefon. Året efter då, 2011, det är det som är sträckad linje här, då hade det stigit till att det var 42% utav de som var mellan 16 och 35 år som använde internet i sin mobil. Och förra året så hade det stigit upp till att det var 2/3 av de mellan 16 och 35 som använde internet i sin mobil. Och då hade också de här 12-15-åringarna börjat öka sitt användande. Och i år så är det ju i åldersgruppen upp till 45 år så är det ju mer än 75% som använder internet dagligen i sin mobiltelefon. Men det man också ser är ju i den högra delen av kurvorna, och det är ju att den äldre generationen har knappt alls börjat använda internet i sin mobiltelefon. Det är knappt alls, men det börjar komma lite i, så det är 8% är det väl utav de som har blivit pensionärer som använder det nu. Och då kan man ju fundera lite på vad det beror på. Och en anledning tror jag faktiskt kan vara att
att de har lite äldre mobiltelefoner. Vi frågade personen när de hade deras mobiltelefon, när de senast hade skaffat den. Och mer än hälften av Sveriges befolkning då har en mobiltelefon som de har skaffat det senaste året, alltså 2012 eller 2013. Och i den yngre gruppen, alltså de som går på högstadiet, 12-15-åringarna, det är det 3/4 som har en mobiltelefon som är från senaste året. Medan de äldre, då, de som är över 76 år, där är det de flesta har en mobil, det är 40% är det som har en mobiltelefon som är mer än 5 år gammal. Och det är, ja, det är en femtedel, 20%, som har en mobiltelefon som är från senaste året. Så vad man kan tro är att det tar lite tid att nå den äldre åldersgrupperna med internet i mobiltelefoner eftersom de inte ens har utrustning för det. Eller man kan nästan tro att de inte är intresserade av att skaffa. Så hur fort kommer det här att gå egentligen att internet i mobilen kommer att slå igenom? Olle som har skrivit den här rapporten och som har varit med ett tag, han gjorde en fin jämförelse här med hur teknikspridningen har gått till. När TV introducerades 1956 var det väl, så tog det ungefär 8 år innan den hade nått upp till en 80-procentig, att 80% av befolkningen hade den. Och även på den tiden var det så att de äldre stretade emot och ville inte riktigt ha det. Men det var ändå så att när TV började spridas så kom det ändå in i så gott som alla hem. När internet började bli mer lättillgängligt då, ungefär 95 när webbläsarna kom, så tog det betydligt längre tid innan internet fanns, hade nått upp till 75%. Det tog nästan 10 år. Och som jag sa innan så ligger det nu runt 80. Det är inte riktigt upp i 90% ännu utav hela befolkningen som har internet. När det sen kommer till de smarta mobilerna så har de funnits ett tag, men det var ju 2010 då, för 3 år sedan som det började ta fart. Men och det är ju nu 68% var det väl jag sa, som har en smart mobil. Men för att komma upp till de här 80-90% som TV gjorde rätt så snabbt så behöver man nå de äldre åldersgrupperna också. Och det är väl inte självklart att man kommer att göra det. Sen har vi lite gömt här, lite svart streck. Det är surfplattorna som har kommit. Och just nu så, de kom för ett par år sedan. Det var väl årets julklapp 2010 har jag för mig, var surfplattan. Och nu har den då nått till 31%. Och det är ju främst barnfamiljer som har surfplattor. Så det är väldigt vanligt att de små barnen använder internet via en surfplatta. Och det är också vanligt att välutbildade och hyfsat rika då småbarnsföräldrar har surfplattor hemma. Det är inte alls vanligt att surfplattor finns i åldersgrupperna över 55-65 år. Där finns de knappt alls. Så vi får väl se om surfplattorna som till en början ser ut att ligga på samma kurva som TV, men förmodligen så hinner den väl mattas av. Sen är det då, hur aktiva är vi på internet? Då kan man säga, med aktivt kan man ju mena att här det är i åldersgruppen 16-25 år, då är det 82% som kommenterar vad andra har publicerat på internet. Medan i åldersgruppen, vi får säga pensionärerna då, 66 och uppåt, där är det kanske 15% ungefär som kommenterar vad andra har skrivit. När det gäller att posta statusuppdateringar, alltså själv skriva något om något man gör, så är det också tonåringarna här, 16-25-åringarna, det är 3/4 av dem gör det. Medan det är kanske en 1/10 av dem som är äldre som gör det. Och sen att posta inlägg och kommentera på öppna diskussionsforum. Det gör hälften av de här 16-25-åringarna, medan väldigt få, 6% av de äldre. Sen när det kommer till vad det är för utrustning man har, så är det ju precis som jag visade innan så att datorer, att man använder en dator för att koppla upp sig till
internet är vanligt och att man har en dator och en smart mobil är vanligast. Det är 39%, alltså 2 av 5 som har både dator och mobil för att koppla upp sig till internet. Och sen är det ju då de här 31% som har en surfplatta. Så de som skaffar en surfplatta, de hade redan en dator, eller minst en dator, och någon smart mobiltelefon och kopplade upp sig mot internet och dessutom en surfplatta. De som endast har en dator, de är ungefär en fjärdedel av befolkningen. Och sen de som har en dator och en surfplatta men inte mobil, de är 5%. Och sen har vi de som endast har en smart mobil i den här undersökningen i alla fall, det är 1%. Så vitt jag vet så är det 1% av Sveriges befolkning som använder enbart en mobiltelefon för att koppla upp sig mot internet. Man tror ju annars lätt när man hör sig omkring att det är så stort och så mycket det här med att det är mobilt internet. Men vi håller ändå fast vid våra datorer som uppkoppling. Det är 0,5% som endast har en surfplatta för att koppla upp sig. Sen kommer vi till det här med att besöka Facebook och sociala nätverk. Det är ju något som vi har börjat göra de senaste åren. 92%, den åldersgrupp som mest finns på Facebook är 15-25-åringen. Ni har sett dem liksom högst med nästan allting jag har presenterat hittills idag. Och det är 92% av 16-25-åringarna som använder Facebook någon gång. Det är 66% av internetanvändarna då som använder Facebook någon gång. Och med tanke på att inte hela Sveriges befolkning använder internet så blir det 56% av hela befolkningen i alla fall som är på Facebook någon gång. Så det är mer än hälften som är där. Den lilla ändring man kan se i år jämfört med förra året är så att de mörka staplarna är 2012 och de ljusare är 2013. Och då ser man att bland högstadieungdomarna, de mellan 12 och 15, så har det gått ner Facebook-användandet lite i år. Det är väl sånt man har hört funderas om. Vi frågade dem också om sociala nätverk. Och vi bad dem nämna 3 sociala nätverk som de är aktiva på eller som de är på. Och det är ju Facebook som är den absolut klart största. Där det är 93% av dem vi frågade anger Facebook som det sociala nätverk, ett av de sociala nätverk de är på. Och sen kommer Instagram och Twitter med 16% och 11%. Och på tal om det så tar vi lite om twittrandet. Det är 17% som någon gång har twittrat och det är 9% som gör det dagligen. Och då gjorde vi ju inte undersökningen här i den här publiken, för jag har en känsla av att det är betydligt fler som har ägnat sig åt twittrande idag än vad det är genomsnittet i vanlig befolkning. Och varför twittrar man då? De som är mellan 12 och 15 twittrar faktiskt rätt mycket. Det är 32% som följer någon på Twitter och det är 26% som skriver någonting på Twitter. Och det gör de för att upprätthålla kontakterna som största anledning. Sen när de kommer i åldern 16-25 då använder de Twitter mest för att uttrycka sina åsikter. Och sen när de har gått och fått sin examen får vi väl anta, så när de är mellan 26 och 35 år så använder de Twitter framförallt för att informera om arbetet. Och sen övergår det när man är 35-45 till att vara att informera om hobby. Och när vi gjorde den här undersökningen så var inte Twitter-användandet speciellt stort i de äldre åldersgrupperna. Instagram, det är ju där som ungdomarna har hamnat nu. Om man ser på hela befolkningen så är det 15% som använder Instagram. Men ser man på de som är mellan 12 och 15 år så är det mer än hälften. Det är 55% som använder Instagram. Och de som är riktigt högkonsumenter här, det är ju flickor som är högstadieflickor då. De som är mellan 12 och 15 år. Det är 71% av de som använder Instagram. Och utav det här så det är ju 39% av dem som använder det dagligen. Medan pojkarna så är det 41% som använder Instagram i den här gruppen. Och Instagram är ju rätt nytt. Det kom ju för 2010 var det väl. Men innan dess så var ju flickor också rätt så aktiva på bilddagboken och sådana liknande saker där man lägger upp bilder och berättar om vad man gör.
Sen när det kommer till barn och internet så nämnde jag innan att vi har frågat föräldrarna då, när de är upp till 11 år, om barnen använder internet. Och då får, det var som jag sa, debutåldern är vid 2,3 års ålder. När vi sen frågar dem själva, så någonstans från 13 års ålder upp till 21 så är det alltså 100% som använder internet och över 90% som gör det dagligen. Och det barn gör på internet, till stor del så är det att de tittar på video. 80% av barnen, faktiskt oavsett ålder, tittar på någon form av video via internet. Och det är YouTube som är något vanligt de gör det. Spela spel gör de också mycket. Hälften av de här 2-3-åringarna spelar spel när de är på internet. Ursäkta. Och uppemot 97% av de äldre barnen spelar spel någon gång när de är på internet. Men sen börjar de söka fakta också. När de börjar bli läskunniga vid 7 års ålder så är det 22% som söker fakta. Och sen i 11 års ålder så är det 85% som söker fakta via internet. Jag får påpeka då att vi frågar föräldrarna vad barnen gör. Men föräldrarna uppger i alla fall att det är så pass. Sen när det kommer till internet i skolan så här är det återigen då att upp till 11 år så frågar vi föräldrarna hur det är med barnen i skolan här. Och då är det 66% föräldrarna som säger att 66% av de som är mellan 8 och 9 år aldrig använder internet för att göra skoluppgifter eller aldrig får i uppgift i skolan att använda internet. Det är 27% sen när de är 10-11 år, det är väl på mellanstadiet då. Medan sen så är det de flesta barnen får åtminstone någon gång i uppgift att använda internet. Sen när vi frågar dem hur viktiga internet är. Nu ska man inte ha hosta när man ska stå här och prata. Så. Hörs jag? Nästan. Nåväl. När barnen så. När de är mellan 12 och 15 år så tycker 66% att internet är viktigt för dem i skolarbetet. Och det är fler som tycker att det är viktigt i privatlivet. Men sen när de blir på gymnasiet här så är det 91% av de här som är mellan 16 och 19 år som tycker att internet är viktigare för dem i skolarbetet än vad det är för dem i privatlivet. Och det håller i sig även bland de som är mellan 20 och 25 och fortfarande studenter då. Tycker att internet är viktigare för dem i skolan än i privatlivet. Nu är det svårt att prata om det här när jag hostar. Men vi kommer med en rapport om det här i nästa vecka, är det väl? Kristina Alexandersson och jag har skrivit en om eleverna och internet. Där man kan läsa mer om tillgång till internet i skolan. Och vad skolbarn i åldern 12-19 år gör på internet såväl hemma som i skolan. Näst sista bilden i alla fall. Hur viktigt är då internet som nyhetskälla? Eller vad är det som är viktigt som nyhetskälla? Och då får vi säga att för de som är mellan 12 och 45 år så är det internet som är den viktigaste nyhetskällan. Jag tappar rösten också. Den skala här mellan 1 och 5 där man kan gradera om det inte alls är viktigt eller om det är mycket viktigt. Och då upp till 45 års ålder så är internet totalt viktigast. De här mellan, i min ålder här mellan 46 och 55, då verkar alla nyhetskällor, både tv, radio och dagstidning och internet, var ungefär lika viktiga. Och sen när det går uppåt i åldrarna så sjunker internets viktighet det till inte alls speciellt mycket. Och det är istället tv som tar över som
tar över som en viktig nyhetskälla. Så. Nu får tiden vara slut här. Ja. Ni får titta mer på Svenskarna internet. Det finns en ny sajt för i år som heter soi2013.se. Där kan ni läsa hela rapporten. Ni kan tagga olika stycken och olika ämnesområden. Och ni kan dela på Facebook och Twitter. Det som är intressant där. Så får jag nog tacka för mig. Och så får jag säga det att Fredrik Lindström tar över nu här ute i heter M1. Och så blir det lite mingel där och det bjuds på, om jag förstod det hela rätt, så fick man två drinkar på den här också, inlagt den här blippen som man taggar med. Så fortsätt att mingla där ute. Hej då!